Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har precis vaknat. Alltså jag vet inte vad jag ska, säga. Idag är det fredag när jag spelar in. Igår var en sån konstig dag. Kriget i Ukraina bröt ut igår. Ja, och Sebbe har ändå liksom så här följt det innan. Nu de här dagarna, alltså det har ju varit en situation i flera år. De senaste dagarna så har det ju blivit lite mer uppmärksammat eftersom det skickades trupper runt om landet och sånt här. Sebbe vaknade precis innan det hände. Och sen så har han suttit och tittat på nyheterna ute i vardagsrummet fram tills jag vaknade vid 8. Och då kom han in här och sen så såg vi på nyheterna här inne. Sebbe åkte ju iväg igår. Men jag har suttit vid tvn hela dagen och bara kollat på nyheterna igår. Och sen ska jag också flika in att jag har blivit sjuk. Ja, jag tror att det är från vaccinet, för att jag vaccinerade ju mig i förrgår. Och då kände jag ingenting, men sen så fick jag så här jätteont i armen och hade feber igår och sånt här. Men skitsamma. Men jag har liksom så här suttit fastklistrad vid tvn och bara tittat. Och alltså jag vet inte vad jag ska säga. För att alltså det känns så overkligt. Det här kan ha varit lite så här naivt tänkt. Men jag har aldrig någonsin tänkt att under min livstid att det skulle bli ett krig i Europa. För jag har verkligen inte trott att det någonsin skulle hända. Och det är väl därför det känns lite extra sjukt att det liksom upprepas igen. För jag vet att jag har ju så här, när min gamla mormor levde, så liksom ibland berättade hon så här om kriget. Alltså andra världskriget då. Vi vet ju inte vad som kommer hända, och det kanske har hänt mer saker när den här vloggen publiceras. Men jag är orolig. Man får ju en liten sån här reality check liksom, att man har haft det väldigt bra, att inget sånt här har hänt innan. Men det är bara så här, blev bara så himla verkligt igår. Och så sjukt att liksom man bara går in på TikTok och att det liksom är den så här främsta nyhetskällan, där du liksom så här får ny information om hur läget ser ut via TikTok från någon random människa som lägger upp en TikTok-video eller har en livesändning. Alltså bara det känns bara så himla sjukt. Alltså jag ville liksom inte så här bara starta en vlogg och inte säga någonting. För att det känns jättekonstigt att inte säga någonting. Men jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Som jag nämnde innan så är jag sjuk. Jag blev sjuk igår. Som sagt, jag tror det är av vaccinet. Alltså jag har inte reagerat på de andra två sprutorna, men vi tog ju dos 3. Och först var det bara så här att jag hade ont i armen, det har jag fortfarande. Men sen så liksom det började gå ut i ryggen och upp i nacken, och jag kände mig så här, alltså matt och trött i typ alla mina leder. Och Sebbe sa samma sak. Och han bara, jag väckte mig mitt i natten och bara, jag har så ont i nacken. Jag får låna din kudde. Och då låg jag och sov typ. Och han bara ryckte den ifrån mig och tog min istället. Men det hjälpte ju inte. Sen så då igår så åkte Sebbe vid typ lite efter 12. Och så som jag sa, jag bara suttit och tittat på nyheterna. För att jag kände mig ganska seg. Vid eftermiddagstiden så fick jag feber. Jag var alltså kokhet. Men jag frös så himla mycket. Och Sebbe hade ju åkt iväg. Och han skickade på kvällen, han bara, jag har 39,6 graders feber, eller vad han sa. För att han hade tagit tempen. Så han hade också fått feber. Så det kommer inte vara så jättehändelserik dag här idag. För att jag är sjuk. Jag bad er ställa frågor på Instagram. Så jag tänkte att de ska jag svara på idag i den här vloggen. Det var ingenting på tvn där i Rapport klockan 12.
Jag får gå in och läsa på typ Aftonbladet eller någonting om vad som har hänt det senaste. Det kanske inte har hänt så mycket. Igår hade de ju extra sändningar typ hela dagen på TV4 vet jag, för att jag har satt och tittat på det. Så jag tänkte om de kanske har det idag också. För att igår så jag väntade på att de skulle presentera sanktionerna som EU skulle komma med. Och jag kollade på mobilen och verkar som att EU inte kom ut med sina sanktioner. Vilket känns lite sjukt. Att det tog jättelång tid. För det känns ju ändå som att det hade kunnat göra någon ganska stor skillnad i tidigt skede. Om de hade kommit ut med hårda sanktioner tidigt. Som hade påverkat Rysslands ekonomi. Då kanske den här lilla galningen hade tänkt om när det liksom handlar om pengar. För pengar är ju viktigt. Då kanske den här idioten hade tänkt om. Ja. Man blir så trött. Om man skulle få i sig lite frukost kanske. Eller jag är inte särskilt hungrig. Jag kanske ska bara göra typ en kopp te och smutta på lite. Och sen när jag blir hungrig kanske jag får göra lite knäckebröd. Jag har typ ingen mat hemma. För att planen var att jag skulle gå och handla idag. Men det kan jag ju inte göra för nu har jag ju blivit sjuk. Okej, let's go. Vi kör en fråga. Vad är ditt drömyrke? Mitt drömyrke är att fortsätta med det jag gör nu. Att vara en influencer. För att det är liksom... Det passar mig perfekt för att jag... Alltså jag kan inte göra samma sak. Dag ut och dag in. Har samma intresse hela jävla livet och bara... Ingenting nytt för någonsin händer. Alltså ni fattar, jag kan... Alltså... Det är så fucking tråkigt. Så det, alltså det här är perfekt. För då kan jag göra vad jag tycker är roligt. Om jag köper ett hus. Då kan jag bara dela med mig av allting som har med det att göra. Och så blir det roligt material. Eller om jag bara, jag skaffar en katt till. Då blir det kul material. Det är så skönt att bara så här kunna göra det man liksom tycker är kul. Och det man faktiskt vill göra. Och spendera sin tid på sånt som är viktigt för en själv. Och som man tycker om. Och som gör en glad. Och att det liksom kan vara ens jobb. Alltså jag tror nog att alla vill ha det så. Jag har fått lite svårt att andas genom näsan. Den är ganska täppt just nu. Okej. Jag börjar bli lite småhungrig nu så jag tänker att jag ska göra lite frukost. Eller ja, lunch blir det väl. Jag ska göra lite bara rostbröd med avokado och ägg på har jag tänkt. Ska vi köra en till fråga? När ska ni renovera köket? Som det ser ut just nu så det är ingenting som kommer att bli gjort det här året. Om jag hade fått prioritera nu så hade jag prioriterat balkongen eftersom det är snart i sommar och då vill man gärna kunna sitta ute på balkongen för vi har inga möbler där ute. Så då hade ju det gått före i så fall, men alltså bara så här möbelsättet som jag vill ha kostar typ 7000. Och det är ingenting vi har råd med just nu. Så som det ser ut just nu så kommer inte köket renoveras förrän nästa år. Om det ens ändrar då. Jag vet inte hur framtiden kommer se ut. För min plan är ju att om jag kommer in på utbildningen som jag sa så ska jag börja plugga i höst. Och då kommer jag inte ha... några pengar typ. För att jag funderar lite på att jag inte ska ta något studielån. Och då kommer jag röra mig med väldigt lite pengar i månaden. Så jag kommer liksom inte kunna spara undan pengar till renovering. Så då får du vänta helt enkelt. Även fast det liksom inte är så, alltså det är inte jättemycket som ska göras. Jag har räknat på det och det kommer väl gå på kanske runt 2-3 tusen.
Men ändå, det är ganska mycket pengar det också. Hur gamla är du och Sebbe? Jag är 23. Alltså är det fler som glömmer bort hur gamla man är? Men jag fyller 24 det här året. Sebbe fyller 25. Och vi fyller ju år nästan typ samtidigt. Jag fyller år den 5 april. Han fyller år den 12. Väldigt skönt att vi alltså fyller år typ samtidigt. För annars hade jag aldrig kommit ihåg hans födelsedag. För nu vet jag ju liksom om jag fyller år en måndag. Så fyller han år måndagen därpå. Så jag kan inte glömma bort det. Annars hade jag gjort det. Men vad gör du? Vad ska du i duschen? Ska vi ta en till frågan om vi ändå är igång. Vad är din bästa egenskap tycker du? Det är att jag är kreativ. Hör du legisten, vad gör du? Ska du tvätta? Lösning som gynnar Ryssland känns mer och mer osannolikt. Just nu, men vi ser inte vad ni gör åt det. Vi ser ingen respons på det som händer. Som ska strida, vilket ansvar har presidenten för att de här... Jag ska försöka värma lite mat. Alltså, det känns så sjukt att liksom bara sitta och se på detta. Och så ska jag försöka göra en vlogg. Jag har lite fryst mat som jag har gjort, lite biffar med potatis och sås. Jag tänker att jag ska försöka tina upp det här. Ska vi köra några frågor kanske? Nu när jag fixar med maten. Hur träffades du och Sebastian? Vi träffades ju via Tinder och jag har berättat mer ingående i videos innan. Jag orkar inte dra hela historien. Men på Tinder i alla fall. Kan du göra en apartment tour någon gång? Någon gång så kan jag göra det. Men det kommer nog dröja många år tills dess, för att om jag gör en apartment tour så vill jag ju att han ska liksom vara fint och det ska se ut som jag vill ha det och att det liksom är hemtrevligt och sånt här. Just nu så tycker jag liksom inte att det är det. Det är fortfarande mycket saker som liksom så här fattas i vårt hem som vi kommer att införskaffa under tiden. Jag vill ju liksom inte så här bara köpa allting på en gång och bara, alltså det kommer att ta tid innan jag har hittat saker som jag tycker är fina och vill ha och som, ja. Alltså ni fattar. Så det kommer nog dröja några år tills ni får se något sånt. Skulle du kunna tänka dig att jobba som makeupartist? Nej, det skulle jag inte kunna tänka mig. Jag vill inte jobba nära folk på det sättet. Alltså det är ingenting för mig. Jag är lite inne på att bli typ hudterapeut och sånt här. Men nej, alltså jag vill inte ha ett yrke där jag har sån kundkontakt. Helt enkelt. Det är ingenting som jag liksom tycker om eller känner mig bekväm i eller ja. Så makeup-artist är absolut ingenting jag skulle vilja vara. Och jag är inte så duktig på att sminka andra personer. Det är helt annorlunda mot att sminka sig själv. Sverige och Finland kopplat till det här. Ja, det sker mycket här, men... Okej, ska vi ta en till fråga? Det är reklam nu. Ditt bästa loppisfynd. Och jag tänker ju att jag kan visa er. Det står mellan två olika möbler. Nu är här lite stökigt, men... Antingen den här, som vi har här i köket. Oj, hej Simma! Hej. Alltså hon är så kälen. När Sebbe inte är hemma så blir hon jättekälen. Hon ska liksom vara på mig hela tiden, typ inne i min kropp. Ja, hon är alltid så när Sebbe är borta. För hon saknar honom väldigt mycket. Men den andra, det är i så fall den här byrån. Här är också stökigt.
den här byrån som vi har här i hallen. Någon av de två är mina bästa loppisfynd. Jag vet inte vad. Hon följer mig var jag än går. Jag får inte vara ensam i en sekund ens. Hej, kommer du också, Siri? Hej! Kan du säga hej? Här är Siri. Åh, nu fick jag hennes man i halsen typ. Hon har fått en ny favoritplats. Hon hoppar upp här. Ovanpå torktumlaren. Och så ligger hon där uppe och så biter hon i den växten som är där. Jag mår faktiskt bättre idag jämfört med hur jag mådde igår. För att igår, alltså jag tror att jag hade jättehög feber igår. Vi har ingen termometer så det är ingenting jag kan kolla. Men jag var helt väck, jag bara låg i sängen. Jag låg och var kissnödig i flera timmar men orkade inte gå upp för att jag var helt slut. Och alltså jag frös så mycket men jag var kok het och jag kände liksom så här att jag bara låg och svettades i sängen. Men idag har det inte alls varit så. Så jag tror nu typ febern har gått över lite. Så förhoppningsvis är jag väl ganska frisk imorgon. Ska vi köra en fråga till. Vad drömmer du om just nu? Just nu så drömmer jag om att jag kommer in på utbildningen som jag har sökt. Att jag kan börja plugga. Och att det funkar som det ska. Jag drömmer om att Sebbe kan hitta ett jobb. Ja, men så att vi har en liksom lugn och normal ekonomisk situation. Och sen så har vi ju sagt, eller bestämt oss för, att om eller när Sebbe får ett jobb så ska vi åka på någon form av resa. Ska ni skaffa hund? Nej. Det ska vi inte. Jag tror nog aldrig att vi alltså kommer ha en hund någonsin. Sebbe är liksom helt emot det för att alltså det är ganska jobbigt att ha en hund. Man ska behöva gå ut och gå med den flertal gånger om dagen. En hund kräver väldigt, väldigt mycket. Mer än bara att gå ut och gå med den. Så han är ju helt emot det. Jag skulle typ vilja ha en liten hund men alltså om man ska vara realistisk, nej vi kommer nog aldrig skaffa en hund för liksom vi, alltså om vi ska ha en hund då behöver en av oss liksom alltid vara hemma, ja jobba hemifrån så att vi kan ta hand om hunden, det kan ju liksom inte vi göra om vi jobbar. Man kan ju inte lämna en hund ensam i 8-12 timmar liksom, det gör man ju inte. Alltså det är ju väldigt få människor som kan typ åka hem på sin rast. Alltså på flera jobb jag har haft där har jag liksom inte ens haft en rast. Utan det har bara varit ett måltidsuppehåll. Och då får man inte ens lov att lämna arbetsplatsen. Jag vet inte hur vi skulle kunna ha en hund. För att alltså det är så mycket som man måste tänka på. Liksom katterna kan ju vara hemma så länge. Det skadar ju inte dem när vi är på arbetet. De tar ju hand om sig själv. Sen kan man ju inte lämna katter ensamma hur länge som helst heller. Men man kan ju lämna dem över en arbetsdag. Sen har vi ju haft situationer där vi liksom, det hade gått jättebra att ha en hund då typ som. Nu senast, på min senaste arbetsplats där jag jobbade natt. Då hade det funkat men man kan ju heller inte tänka så att bara för att vi har den situationen just då. Hur kommer det se ut om några månader, hur kommer det se ut om 2 år, det vet ju inte vi. Och jag tycker det är extremt oansvarigt att liksom skaffa ett djur. När man liksom inte vet om man kommer kunna ta hand om djuret. Du får ju inte lov att gå in där. Eller hur? Nej, du vet om det. Du vet om det att du inte får lov att vara i garderoben. Heppe kom hit en väldigt kort stund. De hade varit på GK och så hade hon handlat lite saker. Som hon kom och lämnade. En liten påse med gott blandat här. Och sen även den här porslinsblomman som står här. Så vi har en liten brieost.
laxvara, skogenröra, sombreros, stjärnor, lite våfflor, bockpulver. Här var vaniljsocker. Vårt vaniljsocker är slut. Så när jag bakade brownies så fick jag skita i det för att vi hade ingen. Vi brukar alltid ha på lager, men det var helt slut. Majskakor. Så ja. Ja. Hej. Hej. Sa du inte att det var grädde? Jo. Du var det inte. Ja, men vad fan, Roger. Du la ju den här grädde också. Det var inte där. Det var ju sån där påsfrit i ägård. Ja, för jag tänkte du sa det, men här var ingen. Ja, så. Ja. Tack, jag för. Jag har lite choklad. Ålgrens bilar. Sån här Mountain Dew. Det tycker Sebbe om. Mjöl. Och grönsåpa. Frågan är om jag ska ha sombreros eller stjärnor. Jag tror jag tar stjärnor för jag ser Sebbe åt sombreros förra helgen. Jag testade att köpa sån här Freeway Cola Max. Den var faktiskt väldigt god. Jag kan helt klart dricka den här istället för Pepsi Max. Så om ni vill testa och köpa på Lidl så tyckte jag den var god faktiskt. Jag vet inte, jag tror att jag kanske ska sätta mig vid datorn. Kanske spela lite Sims. Jag har faktiskt inte spelat så här länge. Sebbe smsade och ville ha bild på vår faktura på hyran och sånt. Han höll på att betala alla räkningar och sånt. Så då satte jag mig och gjorde min budget för månaden och sånt här. Hur bor då barnen? Vad är det? Jag tror faktiskt att jag ska ta och lägga mig i sängen och kolla på lite tv och sånt här. Det har ju inte varit världens roligaste vlogg. Men jag har ju varit sjuk och det är en liten annorlunda situation. Alltså jag vill ju att mina vloggar ska vara någonting man vill se på. Och som man ändå mår bra av. Och sitta på om man mår bra av efteråt. Så jag försöker ju inte att prata om allt för allvarliga saker på min kanal och sånt här. Men jag känner ändå att vissa saker får man ändå ta upp. Ni fattar säkert hur jag menar. Men ni får ha det så jättebra. Vi ses i nästa vlogg på min kanal. Hej då!